Kalmar. Filmar du? Stäng av den där jävla kameran. Stäng av kameran. Håller på att knyta på. Stäng av! Ja. Hur fan går det bra? Snö i pjäxen. Hej, välkomna. Klockan är nu 12 någonting. Fredag den 10. Vi är på Vändåskalan. Vi åker upp för The Cage. Och vi ska åka skidor idag. Welcome to the vlog. Martin hoppar ju nu. Det var som jag hörde bakom. Alltså det såg ut att gå skitsakta och sen bara... Så flöjde med fem och så. Vad gör vi? Vi ska käka. Åh, du tog i skridskor på sjön med bruttan istället. Är inte Samme med? Nej, han hade ju hockey. Oj. Vi måste prioritera det. Vi kör ett Magic. Ha? Vi kör ett Magic Meal. Ja, Super Magic Bacon. Super Magic. Vad heter det då? Super Cheese. Nej, Magic Bacon. Vad heter det? Magic Meal på Antispan. Åh fan. Jag raderar appen. Super Cheese Bacon Meal. Har, finns inte så här två super för meal. 2 för 120. Jaha, två Super Meal. Ska vi ta det då? Då swishar jag 60 spänn. Ja, det kan jag. Vad är det? 5 000. Fan, ska du glömma maten? Solen till och med. Fan! Bloggen är framme. Martin, vad serveras det? Ja, idag är det en liten svensking. Svensk starköl, 5,1. Jofa? Ja, det är en 3,5. Rickard. Tjena! Du måste ju ha något att dricka. Ja, den har tog sig slut här. Liten, då må du ta en tid. Gild. Du då, daddy? Blir mynt om jag inte fått den än. Jag tar fram en Per. Ta fram en Mynter. Det är just ryggstöd. Den ligger här. Den ligger här. Ja, det är andra väskan. Plocka fram Mynter så Diddy kan leva lite. Vad ben är fan bevismaterial. Martin, man må ju leva. Torgbevis. Man må ju fan leva. Ja, nu.